Under en dag med diabetes uppstår otroligt många olika situationer, scenarion och olika saker. Vi har valt att kalla det för diabetesdilemman. Och hur skulle du agera om den här situationen dyker upp? Jag har just varit på kalas och åt en så god tårta. Och så kom en förälder till mig och sa: ska du verkligen äta det där? Vad ska jag svara föräldern? Vad skulle ni svara föräldern?